Kvarnbyns handpappersbruk är en ideell förening som tillverkar papper för hand enligt gamla metoder som härstammar från Kina 200 år före Kristus. Vi använder i första hand bomulls- och linnelump, men även växtfibrer från den svenska och asiatiska floran, som till exempel mullbärsträdets innebark. Föreningen arbetar för att etablera den egen tillverkade pappersmassan som ett självständigt material för konstnärligt skapande. Vår verksamhet spänner över hela skalan från pappersmakeri till det handgjorda pappret använt i två- och tredimensionella konstnärliga tillämpningar. Många medlemmar i föreningen är också konstnärer och konsthantverkare. Verksamheten startade 1994 och den ideella föreningen bildades 1996. Ett av föreningens syften är att sprida kunskap om hantverket att göra papper. Ett annat syfte är att visa den bredd och den variation som det egentillverkade materialet erbjuder. Pappret och papperstillverkningens historia är också något som vi vill bevara och lyfta fram. Vi bedriver en omfattande kursverksamhet där alla kurser har anknytning till papper på ett eller annat sätt. Exempelvis skönskrift, kartongtryck, bokbinderi och collage. Självklart har vi också grundläggande kurser i handtillverkat papper. Och vi tar också emot studiebesök från skolor och företag. Jag jobbar den, jobbar den! Ja, precis. Du kan börja jobba. Min blev väldigt tung här. Nej, men det är tveksamt. Och så namnet. Har du gjort papper förut? Nej. Vad tycker du om detta då? Ja, det är kul och så. Ja. Vad är syftet med handpappersbruket då? Ja, det är rätt enkelt så att vi är några idealister som är väldigt fästa vid konsten att göra papper enligt gamla metoder och efter bästa förmåga. Vi kan väl inte säga att vi är bäst i världen på det här. Absolut inte. Det finns de som är oerhört mycket duktigare. I vår verkstad och butik så finner man brukspapper såsom brevpapper, kort och kuvert, liksom papperskonst som grafik, collage och skulptur. Men hur gör man då ett handgjort papper? Vi låter Bertil Mark och Tola Ratz från handpappersbruket ge oss en demonstration av de olika momenten. Men först måste vi ha en råvara. Det här är lump, bomullslump. Det är gamla lakan som vi har fått och klippt ner i rutor om cirka 2,5 cm någonting. Det är 350 gram i påsen och det är så mycket som vi kan mala i holländaren varje gång. Och utav detta kan vi få en cirka 40-50 A4-ark. Först så alltså kör man lump. Tola demonstrerar här en så kallad holländare som fått sitt namn av att just en holländare uppfann maskinen en gång i tiden. I den mals lumpen ner till fibrer som blandas med vatten och på så vis så får vi den massa som vi ska arbeta med. Och nu när jag anser att det ser färdigt ut så lägger jag i en sked. Och så tar det mot ljuset. Och nu ser jag att den är nästan färdig för det finns lite trådar. Det är själva massan och gjord av. Den består i detta fallet utav dels en tredjedel linne, en tredjedel bomull
och en tredjedel blekt sulfatmassa. Ja. Sen har vi tillsatt lite grann hampafibrer i den här som dekoration. Det ska gå till brevpapper. Sen har vi då vår form, och i detta fallet har vi en form med vår logga som vattenmärke. Och som ni ser så är den bakvänd, men det är för att den ska bli rättvänd när man tittar på arket. Och sen har vi vår deckel som man lägger ovanpå. Själva viran i detta fallet, det är en rostfri vira. Och på undersidan så ser man de här stötterna som gör att viran förhåller sig plan. Och så ska det där stämma överens. Och sen så doppar man ner den här. Och sen ser man till att hålla det plant. Och så skakar man ihop fibrerna. Så att arket ska bli så starkt som möjligt och jämnt som möjligt. Det avvattnas nu, eller? Nu avvattnas det, ja. Och ni ser att det rinner ner i hörnet här. Nu kan vi ta av däcken. Och då ligger vårt ark här så. Och det här som ni ser här nu, det är hampafibrer. Det här var en väldigt grov hampa. Men annars så finns det fullt utav hampafibrer i arket. Och nu ser ni att det ligger ett ark under här som vi redan har tillverkat. Då gäller det för mig att placera formen så att detta arket kommer rakt ovanpå här. Så, och då ska det stämma i den, och det ska stämma i den, och det här lilla avståndet här ska stämma med det här nere. Och sen så för jag över arket. Hade nu inte den här brädan här varit svagt svängd, så hade arket suttit kvar på formen i alla fall, men det gör det inte nu. Och sen lägger man på ytterligare en duk, så här. Och sen gör man ett nytt ark, guskar av ovanpå här. Och så gör man kanske en 10, 15, 20 ark ovanpå varandra. Så tar man ytterligare en filt och lägger på här. Och sen så tar man hela det paketet och gå bort till pressen och pressa detta. Då har jag den här packen med arken som vi gjorde förut med vattenmärke. Och jag har lagt masonitskivor på båda sidor om och för in, och det är för att man ska kunna bära det lättare. Och så för jag in det här, den här paketen i pressen på detta viset. Och sen så. Då pressar du till. Då pressar vi ut vattnet och det går in i filtarna. Nu är det inte mer än ett par ark, så att vi behöver inte pressa så länge. Nej. Och då kan vi plocka ur dem. Och sen så ska vi ta och hänga upp dem på tork i torkställningen. Pressade paketen och så plockar jag av masonitskivan och
filten som man ser har fått en hel del vatten i sig nu. Och det fastnar i filten. Och sen så tar jag av en duk, den översta. Och sen har jag en duk till med arket på. Och sen ska vi hänga upp det här på tork. På detta viset. De här arken som ligger här, det är ark som är avtagna av dukarna när det har hängt på tork. Och man kan se de här hampafibrerna i. Nu ser ni hur buckliga och sådana de har blivit. Men det har vi fixat till. Så att jag har pressat kuverten som ska vara till de här. Och alldeles strax ska ni få se hur de ser ut. Här har jag pressat, jag har alltså återfuktat och pressat ark som ska bli kuvert. Och efter pressning så blir de så här släta. Och det blir lite skillnad. Så de här ska vikas till kuvert. Man viker in den, den, den och den. Och så skriver man på kuvertet och skickar till sina goda vänner. Hur ofta har ni öppet? Tyvärr har vi bara öppet på tisdag eftermiddag och onsdag eftermiddag. Och det beror på det att det är väldigt svårt att få människor som har tid att åta sig det här. Och vi försöker med ljus och lykta efter intresserade människor som är villiga att hjälpa till ideellt här i bruket. Och det är ju en fantastisk byggnad med sin lantanin, glaslantanin här, och ett ljus som är sagolikt att jobba i. Det är väl perfekt för handpapperstillverkning skulle man kunna säga. Ja, en gammal teknik i en gammal byggnad. Bättre kan det knappast bli. Alla med en nyfikenhet och ett intresse för papper i allmänhet och det handgjorda pappret i synnerhet är välkomna som besökare eller medlemmar i föreningen. Du hittar oss i Mölndals Kvarnby på Norra Forsåkersgatan 4.